Akkurat har vi här. Satte jag en trea förra gången. Jag sa att jag var svagt positiv till den här aktien. Och vilket då var något mer positivt än vad jag hade varit föregående gången titta på den här då. Nu så är jag neutral till svagt positiv. Men jag skulle vilja se att inte den här nedgångstakten efter det här sticket upp till 9 och strax ovanför 9 kronor. Jag skulle vilja se att det inte fortsätter ner här och punktera utan att köparna kommer tillbaka ungefär här. I annat fall så kommer jag vrida över och bli svagt negativ även här.